Vi fortsätter på temat med deriveringsreglerna. Det är det här som har gjort det bra mycket enklare än att använda derivatans definition. Och då är det så att en funktion kan ju vara sammansatt av olika saker. Det man kallar en polynomfunktion. Och vad är det som gäller då? Så till exempel ska vi räkna den här nu sen. Då har vi många olika som är ihopsatta. Där det finns plus och minus emellan. Och det som gäller då, det är det som står i rutan här. Och där står i er bok också. Att om man ska derivera polynomfunktioner så får man derivatan genom att derivera varje term för sig. Det vill säga den för sig, den för sig, den för sig. Och se vad det blir. Så vi ska ta 31,16 ifrån boken. Och den här tabellen har jag kopierat in nu också. Så A. Vi ska derivera. Gör vi det. 2x upphöjt till 3. Vi flyttar 3an framför tillsammans med 2an. Och då blir det 3 gånger 2. Då blir det 6. X upphöjt till 3. Vi ska minska det med 1. Då får vi x upphöjt till 2. Plus x upphöjt till 2. 2an ska framför. X upphöjt till 1 egentligen, men det skriver vi inte. Vi skriver bara x. Minus 6x. Xet blir en etta. 6 gånger 1 är 6. Så här har vi derivatans funktion. Så här ser derivatan ut. Om funktionen såg ut så där från början. Så då har vi gjort A. På B ska vi bestämma derivatan när x är minus 5. Och då gör vi så att vi stoppar in 5 där x är i derivatans funktion. Så 6 gånger minus 5 upphöjt till 2 plus 2 gånger minus 5 minus 6. Upphöjt går ju först. Det blir 25. Och minus gånger minus blir plus 25. 2 gånger minus 5, det blir minus 10. Och minus 6. 6 gånger 25. 150 minus 10 minus 6. 150 minus 10, 140 minus 6, 134. Och så är vi klara.